Jag befinner mig just nu utanför Azraq, ungefär 10 mil öster om Amman i Jordanien. Bakom mig här så är det ett flyktingläger där det finns enligt UNHCR ungefär 30 000 flyktingar. Det har varit väldigt värdefullt att få besöka det här flyktinglägret. Otroligt mycket barn som rör sig i området, därför att drygt hälften av alla de som är här är just barn och under 18 år. Många är väldigt små. Alla dessa flyktingar kommer ifrån Syrien och det beräknas finnas ungefär 630 000 syriska flyktingar i Jordanien. Men de allra flesta flyktingarna, de är kvar i Syrien. Drygt 6 miljoner människor. Detta samtidigt som det pågår en systematisk utrensning utav människor. Över 300 000 människor har mist sitt liv i sviterna utav Daesh och andra oroligheter. 12 000 utav de här har varit barn. Det är siffror som nästan inte går att ta in. En verklighet som är omöjlig att förstå. Det internationella samfundet måste nu kraftsamla i en tydlig markering mot det folkmord som just nu pågår. Fredssamtalen måste nå fram till fred i Syrien för det syriska folket och alla de minoriteter som finns i landet. Vi måste få ett slut på detta folkmord innan det är fullbordat.